God morgon allihopa. Idag är det lördag. Och idag är det exakt 2 dagar tills vi åker till Sri Lanka. Vi åker på tisdag. Jag tror att i förra lagen så sa jag nu fel för jag åkte på måndag. Men vi åker på tisdag. Så det är exakt 2 dagar kvar. Så, vi måste packa. Hence this mess. Känner att packa är fan inte lätt alltså. Okej, ska vi göra detta på något sätt allihopa som jag inte vet själv. Vi har dumpat våra kläder bara där. Och sen så därefter försöka packa i outfits och inte bara i separata saker så att man faktiskt har någonting som går ihop. Jag tänker att jag ska börja med badkläder. 2 bikinis har jag. En grön, en brun. Jag känner med den eller inte. Ja. Det här skiter jag nu tror jag. Alltså jag hatar mismatched bikini. Så gone med den faktiskt. Så tar jag med, jo jag tar min badrätt. Min fina handduk, mitt badlakan. Nej, det är väldigt mycket måste jag säga. Mm. Väldigt nice. Och sen min nya. Man, jag vet inte hur man ska tänka. Så det bara vika liksom. Det är nu fan den jag har i vad vill jag mena? Men det är nu exakt. Ta-da. Vad är det för märke? Packs and Swim. Detta är And Other Stories från Stockholm. What the hell? Vänta, är En Other Stories svenskt? Sjukt, så har hon beställt såhär från UK liksom. Mm, fantastiskt. Great. En shawl. Kan inte vara nice? Jag tänkte du sa shawl, jag bara får en shawl. Jag vet inte hur många slumpor jag ska ha. Vet du inte? Och sen så, en annan shawl. Alltså jag vet inte om jag får använda den här, men den får hänga med. Och sen så typ tänker jag ändå att jag tar med mina såna här. Mina svarta vanliga kostymbyxor. Ja. Sarongen åker ner i bad sortimentet. Jag har en badboll. Den är viktig men vi får, jag har inte packat ner den än för då kommer vi glömma hoten. Och sen så tänker jag att jag ska åka i ett par jeans. Pyjamas har jag 2 stycken. Det räcker, eller hur? Pyjamas är nice. Pyjamas ska med. Men nu har jag bara en pyjamas, men jag tänker också att jag tar med mig typ ett par shorts och en t-shirt. En liten väska ska jag med mig. Och en tote bag, strandväska. Sen så tänker jag att man tar med, jag vill ha med mig en till sån här liten som man kan växa om. Och en svart och en annan färg. Nu har jag ju först dock min väska till flyget. Och sen så också vanlig. Den här ser så typ ful plast ut, men den är lite så här, men den är lite finare än vad ni tror förhoppningsvis. Och sen så också en sån här liten. Ska jag ha min blåa ring? Den här. Som den strandlöska också ju. Den här tar jag som är, den är nice. Nu går vi över till klänningar. Och för de som känner mig vet ni att jag inte använder klänningar. Så detta var lite wildcards. Men den här måste jag säga att jag absolut älskar. Jag känner också att den är typ så fin. För att den är typ så här väldigt elegant liksom. Så att det känns snarare som typ en fin middag. Så elegant. Så elegant. Men nu kommer vi till the big wild card. Detta för Josefin Kitteremblad is not a normal thing. Jag har en jeansklänning som är liksom, den är ju kortärmad och den är inte så lång. Nu röker jag spela på den precis innan. Jeans är också så varmt så jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur varmt det är där, men jag antar att det är jävla varmt. Mm. Jag har aldrig packat den så länge. Sen som jag känner att jag har skitmycket saker. Så har det varit lite såhär, Och sen har jag denna klänningen. Och denna är en väldigt tunn väldigt klänning. Söt. Och liksom öppen rygg. Sen har jag också en grön klänning. Grön vet jag inte om det är min grej alltså. Sen så har jag egentligen en till. Men den är också, alltså det är en sån här ribbad. Men den är långärmad. Jag kan inte lika. Det är min plan. Ja, vi alla vet det.
Jag förstår inte hur det kan vara svårt med den här människan för jag har en vikning att se ut som det svåraste. Hur hade du vikt denna liksom? Man bara makes it work, men där är skillnaden att du makes it ja, not men... work. Och man bara, oj, det var möjligt. En liten långärmad tröja. Två liten långärmad... Den är på weekday. Kul när man beställer från Asos när man egentligen aldrig tänker på vilka märken det är. Det är också Stockholm. Nej, detta är lite äckligt. Varför är det så mycket från Sverige? Jag vet inte riktigt. Linne, ska du se mig? Ja, det blir inga underdelar, alltså jag vet liksom inte... Men du har dina, tränna, du, dina vita byxor. Grå. Dina vita byxor. Det är möjligt. Ja, men allting har vi sagt ska vara med mina vita byxor. Jag kan inte ha de vita byxorna varje dag. Kan du inte det? Brillover ska också med. Snabba brillover. Nu lämnade vi precis vår lägenhet för att vi ska in på Olive Young. Vi behöver lite saker också inför resan. Vi har bokat tid för att fixa färgen fransar och lash lift. Och du ska göra eyebrow lift. Och jag ska göra threading. Så vi är också osminkade. Man ska komma utan smink på ögon och bryn och sånt. Men Olive Young först. Nu blev det en fail för såklart har de ledigt idag, lördag. Oj. Ja, vad ska vi nu då? Direkt till mangon. Då får vi göra om det där imorgon. Då var fransar och bryn klara. Mm. Det är så ful glasögon, men ja, det är klart. Och nu ska vi försöka hitta ett middagsställe. Yes. Är tanken. Det är lite svårt med tanke på att det är... Det är så nu, så allt är typ stängt. Men annars får vi bara åka hem. Tyvärr. Vi tänkte inte så långt idag. Nej, det inte. Var det kaféet vi egentligen tänkte gå till? Det borde väl också vara stängt då, Iris? I guess. Pasta. Det här ser lite, lite, lite intressant ut. Då har vi köpt lite pasta. En typ carbonara, men det, den heter inte det. Men shrimp pasta med bacon. En rosé. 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 Jag bara rosé. Ja. En shrimp pasta. Nu blev det en liten timeslip. Det är måndag idag och imorgon åker vi. Klockan är 13.12. Sen frukostar man. Dagen sen som vanligt. Nu sitter vi på ett litet café. Vi ska ha lite frukost. Och sen så ska vi in på en bokhandel för att jag ska lämna tillbaka en bok, för jag köpte fel bok. Det är exakt samma bok som hon redan hade. Och då, jag tänkte att det skulle vara en helt annan bok, för det var en helt annan cover. Jag bara, det låter intressant, så var det tydligen en bok som jag redan hade hemma. Sen så ska vi också försöka ge oss på Olive Young igen. Vi failade ju sist, så det är också på planen idag. Och packa klart det sista. Ja, städa lite hemma. Eftersom när vi kommer tillbaka sen, då följer ju mamma och pappa med oss hem. Så de kommer ju bo hos oss. Mm. Så vi måste fixa i ordning lägenheten också. Yes. Glöm inte att blanda i den, mamma. Jo, tack. Så nu har vi köpt två scones. Den ena är en berry scone och choklad. Karamell einspanner. Spanner. Einspanner. Spanner. Ja, yeah, whatever. Och en passion fruit aid. Mm.
som det damet gör som vanligt. Nej då. Skål. Inte söt för innan skulle. Hur ska jag komma ihåg kaffena? Men det är lite sorgligt. Men det var väldigt god kring. Det var mycket mjukare i lund idag. Det var väldigt god. Tyst. Det är karamell. Jag tycker jättemjuk mycket. Men min är som bröd. Oj. Den där lyckades som en vacker. Och det är skitkul för det är typ så här att det handlar om liksom någon som I guess har dött, men sen så svarar han i telefonen, eller det är någon som svarar i telefonen. Och sen så och sen är det typ någon som lever ett jätteordinary life och typ så här vill reach out. Hon vill inte vara average. Ja. Men ja, det verkar vara. Och så är det så här lite love stories båda två, så det är mysigt. Så har vi lite böcker till resan. Exakt. Yes, nu ska vi Brit. Kolla så att vi inte missar en timme. Nu är vi inne på Olle Young. Vi försöker hitta lite saker. Åh, är den där? Solkräm behövs allihopa. Fun fact, så har de ett märke som heter Lagom. Och det kommer ju från svenskan. Det är faktiskt alltså ett koreanskt märke. Jag har faktiskt använt den här innan och den är bra. De är väldigt såhär nimma produkter. Och jag använder också deras SPF nu också. Recommend. Sverige är bra va? Okej allihopa, nu är klockan 8. Vi är typ helt klarpackade, eller så vi är helt klarpackade. Och jag satte precis ihop min handbag så jag tänkte att jag skulle visa för er vad jag har packat med mig. Den är lite liten så jag kan liksom inte stänga den, men det rymmer ändå det jag vill ha där i. Bara en svart vanlig skinnväska. Först och främst data, nu håller Jusse på att redigera den här vloggen. Just nu, så det, om ni hör lite så är det hon som sitter precis här. Mina hörlurar, absolut måste. Måste jag göra detta lite så här fancy. Jag har en bok. Jag köpte den här idag, den här som jag visar er. How to kill men. Det är roligt, and get away with it. Ja. Viktigt. Inte så viktigt kanske. Så länge man utför det man vill göra. Min plånbok, lite snacks. Bland det viktigaste av allt. Lite så här sura godisar, det bästa jag vet. Och torkad mango och torkad jordgubbar. Jag var sätter jag detta nu för att det skulle vara fint och elegant. Alltså jag är verkligen inte en aesthetic girl. Där hamnar de. Japp. Ja, whatever. Och sen så är det ett litet block och pennor. Man vet ju aldrig om man behöver skriva någonting sånt. Och block för att dels ska vi spela Yatzy. Och sen så kommer vi till ytterfacken. Vad ska vi sätta den här då? Jag vet! Vänta, låt mig bara move this up a little. Men nu kommer de inte kunna se vad jag tar ut av mitt. Jag har eye patches. Viktigt på flyg att bara känna att man kan göra sig ren och sånt. Alltså min hud blir alltid jättedåligt efter flygresa. Så bring green. En moisturizer. Dr. G. Nästa fack. Mints. Yep. Lite läckerol håller jag på att säga, men det är inte läckerol, men ni fattar. Och tuggummi. I sidofacken, hand sanitizer, en nässpray, det viktigaste av allt på den här resan. Jag kan inte leva om mina näsborrar är täppta. Lepsyl, jätteviktigt. Och en lepsyl som har lite färg om man vill känna sig lite fräsch. Och det sista facket här på sidan, det är serum från, jag vet inte hur man säger detta. Det var lite kul för jag stod och behövde ett serum och sen så sa de att det här är väldigt populärt för flygvärdinnor och jag bara, perfekt, det var det jag behövde. Jag är flygvärdinna och en eye cream. Så jag är helt laddad och klar inför flygresan imorgon. Just det. Och så en tudelutt. Det var allt för denna videon. Så här slutar vi nog denna videon. Men då säger vi så. Och så ses vi när vi är i Sri Lanka. Ah!
med en kamera. Oh my god. Han är så bra allihopa. Thank you for watching and thank you for everything.